Jag vill att du lämnar Silverhöjd omedelbart. Varför? Därför att vi tog hit dig för att du skulle hitta Anton och oskadliggöra dem som tog honom. Vilket är precis vad jag gör. Nej, nej, nej. Vad du gör är att döda oskyldiga människor. Det är vad du gör. Så jag vill att du försvinner härifrån nu. Är det vad du tror att jag gör? Dödar oskyldiga människor. Kom. Oskyldiga alla människor. Du vet att den som har tagit Anton är inte mänsklig. Men vad varken du eller jag visste att hela Silverhöjd verkar krulla av ohyra. Många av dem ser precis ut som vi. Men de är inte som vi. Det är djur, monster.